Hej men, jag heter Video och idag kör vi lite mer Minecraft, men det kör vi inte. Vi kör F1 2021, My Team Career Mode. Idag fortsätter det sist gång, gick det inte jättebra, jag hade på fel inställningar så, men nu ska det vara rätt inställningar på i alla fall. Hoppas jag, annars så vet jag inte vad jag ska göra här riktigt, men vi ska då fortsätta här då. Tror inte jag har råd med någon där uppe i alla fall, men jag har ju råd med det här nere. Så man kan ju höja typ resource points grejen. Gör vi det där. Sen går vi till R&D, för vi har 2500 R&D att spendera. Så vi tar och löser det här. Frankrike var nästa, så jag tror inte jag kommer hinna få en uppgradering innan Frankrike. Men ja, där ser vi till Red Bull Ring till Austria. Kommer vi kunna ha ett uppgraderingar. Vi måste verkligen satsa på detta. Durability, för delarna går sönder direkt alltså. Det märkte vi. Det har vi märkt. Annars så vet jag inte helt. Här har vi Weight Dashen. Kan vi skaffa. Och nu har jag då med den här. Kan skaffa den då. Nu har vi inte råd med någonting mer. Så nu har vi i alla fall lite saker på ingången egentligen. Vi har väldigt mycket på ingång. 14 juli kommer allt vara klart. Från den sista då. Här ser vi robotträ. Vi har stigit väldigt mycket här. Vi är väldigt nära AlphaTauri. I alla fall. Så det är jäkligt bra. Bra att veta. Så måste vi ta på här. Ja, det är väl typ det. Nu är det då dags här. Activities. Kolla vad vi kan göra. Ja, eller vill man ha den? Har vi snarare när istället då kanske? Nej. Eller, nej, man vill nog ha den i så fall. Den tar vi. Sen har vi inte plats med någonting. Så ja, det är väl typ det. Jag kan väl skippa tills... oj, vi har lite grejer som inte blir klara. Får kolla in det också bara. Innan vi blir klara. I know we were expecting some new developments to come through, but some of the banks. Research points. I know these kinds of decisions can be challenging, but I think you made the right call. Okej, måste kolla här. Det gick lite knas här blev det. Så vi får lösa det. Får bara kolla så att ingenting annat gick sönder. Här kan man skaffa en del. Har vi råd med? Skaffa den. Så där, perfekt. Okej, nu ska det inte vara någonting. Så att... sooner or later you'll probably be asked by the media who you consider ja, to be ja. Your rival. Så ja. Jag skippar tills det är qualifying. Okej, då är det dags för qualifying. Det gick väldigt bra faktiskt på practice, måste jag säga. Jag skulle säga att Frankrike är en av mina bättre banor. Vissa delar där mot slutet när det är mycket svängigt och blir det jobbigt, men det är inte för jobbigt liksom. Så att ja, får jag helt. Så vi har en lite, alltså värsta är det där kan bli väldigt jobbigt. Där mot vi kan ju få ta och köra på henne. Tänkte det var penalty grej. There's no penalty for this action. Nej, vet du vad? Ja, jag kör bara. Vi håller den på där den är. Så kör vi den inte. Okej. Okay. And we're off in it. Okej, upp här. Zoom, zoom, zoom. Upp här mot rakarna kommer deras. Bam. Trea är vi riktigt lovande än så länge. Oj, oj, oj.
Kunde fått det lite bättre där, man. Men. Aj. Det där gick det helt. Det är den svängen jag har ett problem med, liksom. Så att... Wow. Men. Okej, 9. Inte så bra som vi kunde fått, men... Men. Vi låg ju 3 där, kanske skulle kunna fått... lite bättre start, men den svängen gjorde lite jobbigare. It's time to remind ourselves of our top 3. Okay, Nia. Hamilton and Daniel Ricciardo. Can come 19. Jag tog Esteban Ocon som rival. Jag vet inte om det kan bli för jobbigt, men jag vet inte. Vi får se vad som händer helt. Men nu är det dags för race, så vi ses då. Okej. Okay. Okej, det är dags för race. Så här ser strategin ut. Vi pittar från softs till mediums. Lapp 4. Och sen kör vi ut resten av den. Där väljer vi ska köra lapp 5. Men det kan bli lite tajt där. Så vi ser vad som händer med det helt enkelt. Vi har 9 då. Så förhoppningsvis kan vi få lite poäng. Men vi får se vad som händer. Vi har Vettel bakom oss. Och lite mer gubbar. Så vi ser Sainz här före. Okej. Leclerc, Verstappen där, Perez. Inte bara att vi ligger här ute, men... it is what it is. Fick en sån där skickad åt mig. Ja, men det måste skämta mig. Vad för broms som en gubbe? Ja, det kanske inte är jättekonstigt. Så. Den där svängen alltså. Har vi stappen bakom oss? 13 var. Jag hoppas inte det går för rätt nu. Vi har Perez bakom oss. Eller Perez. Vi är omringade av Red Bussen. Perez framför oss och Verstappen. Yeah. Max Verstappen bakom oss. 6 ligger vi, så det blir väldigt... Ja, det är bra uppgång här. I alla fall. Okej, så det är inte så bra. Kanske skulle replacet den där då, men jag känner att det var inte jättemycket damage på den. Så förhoppningsvis kan vi försöka köra med den ändå. Och försöka få ett poäng. För det är egentligen det enda jag satsar på just nu. Det är egentligen bara det jag satsar på just nu. Det är poäng helt enkelt. Det gjorde jag otroligt dåligt. För jag tänkte, jag tittade upp. Så det var inte speciellt bra. Försöka klämma oss upp här. Vissa svängar är ju helt troliga här. Kommer Max Verstappen här. Max Verstappen kommer och kör förbi oss. Jag hoppas få på poäng den här omgången. Men, eller det här racet. Så är det bara poäng jag hoppas på. Ja, det där var inte bra. Fick lite wheel. Jag fick lite drift. Jag måste säga. Vi kan se vad vi kan göra. Kanske kan försöka outbreak han. Nej, vi bromsar bara för sent istället. Okej, nice.
Det där var inte så himla roligt. Jag tänkte att jag skulle förlora platser, du vet, under DRS-zonerna och så, men nej. Nu kommer det vara DRS, det här racet i alla fall. Se, vi kan försöka breaka husen. Okej, ligger uppe över på honom. Wheel to wheel med Gasly. Aj, aj, aj. Kan jag gå med på deras nu? Förhoppningsvis blir det inte för jobbigt. Kommer förhoppningsvis inte för nära. Nu är jag i alla fall bakom Verstappen här igen. Så förhoppningsvis kan vi försöka pusha han. Vi är prick typ en sekund bakom han. Så förhoppningsvis kan vi få deras vid nästa zon. Nu kommer vi dock upp till den här svängen som är väldigt jobbig. Men jag tror den är ganska bra. Jag tror den helt okej. Okej, kör upp här. Kommer till den här jobbiga svängen igen. Men det går ganska bra ändå. Okej, vi har tappat tid till Max Verstappen, så att det är inte det stabilaste. Men ska vi pitta här? Ja, men det måste skämta. Kommer Gasly här igen. Han försöker göra det jag gjorde på honom. Create room town. Gap to car in front is 2.1 seconds. Kan ni komma på deras? Ja, vi har ju förlorat väldigt mycket tid till Max där. Så det är inte det stabilaste. Tror inte vi kommer kunna komma ikapp. Jag tror inte vi kommer kunna komma ikapp direkt så här. Men vi får se vad som händer. Jag kommer pitta nu också. Jag tror inte det är många som pittar nu. Så vi kommer nog bli omkörda av allihopa. Vilket ja, det är inte det roligaste överhuvudtaget. Men. Jag kör inte pitsen här i alla fall. Ja, ingen annan pittar och får 10 meter sist. Nej, det var inte. Såg ut som det, men det var inte. Får hoppas på ett snabbt pitstopp nu. Får se hur snabbt det går för dem. Men förhoppningsvis väldigt fort. Kom igen, nu gubbar. 2,3. Okej, 2,3, det var helt okej. Nu har vi dock 5 sekunder att catch up. 7 sekunder, 8 sekunder, 10 sekunder. Okej, vi har helt enkelt väldigt mycket tid att behöva catch up. Då är det Russell. Jag menar för att det var så smart biten. Jag tänkte bara på att däcken blev väldigt värdelösa där mot slutet. Det var lite det jag tänkte på. Men vi får hoppas på det bästa. Jag tänkte försöka få upp lite värme i dem också. Försöka att inte köra ut på det blåa, eller? Okej, jag kommer inte kunna köra förbi några nu, men förhoppningsvis kommer jag kunna köra förbi några med en sån pitta då. Som ni kan se har jag kommit ikapp lite i alla fall. Men vi får se vad som händer i engelsk. Nu kommer jag upp till svängen här igen som är väldigt jobbig.
Ja, det gick ju värdelöst igen. Okej. Okay. Jag ser dem på mappen här ganska bra. Jag ser också att folk pyttar. Hoppas vi kan köra förbi några här nu. Ni blir stäppen här framför oss. Och sen någon Mercedes där också. Ricardo och sen någon Mercedes för det var före Ricardo. Så jag tror den Mercedesen var nog Hamilton. För det är så de brukar köra i spelet. Men 2,7. Sen har vi Charles Leclerc bakom oss på 2,4. Försöker göra det bästa för att kanske kunna komma ikapp. Men jag tror inte vi kommer kunna komma ikapp till Max. Men precis, kommer vi få samma plats som vi hade där i början. Borde vi ha. Kanske bättre, kanske sämre, det beror på hur bra deras pits är. Vi får se helt enkelt. What will happen liksom. Okej, flög och tälj. Tror jag svänger väldigt bra. Nu får vi se här. Nu tror jag alla har pittat. Eller väldigt få har i alla fall inte pittat. 10, okej. Okay. Alla har inte pittat än. Men, men. Nu är vi i alla fall 11. Så att... Ja. Men det är typ väldigt få som inte har pittat än. Ja, det är väldigt få som har pittat. Det är väldigt få som inte har pittat, ska jag säga. Så helt kaos där också. Förlorar tid på Max. Men de är väldigt, väldigt, väldigt mycket bättre bilar än vad vi har. Så inte jättekonstigt. Jag vet inte hur det ser ut med Ferrari dock. Jag vet inte hur det ser ut med deras pil där, men... Får försöka att... göra det bästa vi kan utav situationen. Hur Ferrari har det med deras R&D då? R&D, jag måste säga. Ja. Vi får helt enkelt se. De verkar inte direkt komma ikapp här. Men det beror ju på hur bra jag tar de här jobbiga svängarna. Men förhoppningsvis så kommer det gå väldigt bra. Ni får se. Nu ser jag att det är lite mer folk här inne i pizzan. Så ja, får vi se här nu. 7 är vi. Så jag tror fortfarande det är typ få som inte har pittat. Den där svängen är väldigt jobbig. Men nu kommer han komma ikapp här. Men ja. Ni får se. Jag tror inte jag kommer kunna komma sexa eller så här framför Max. Sen vet inte jag vilken plats han ligger på. Egentligen, men vi får se det helt. Vi får helt enkelt se. För Charles Leclerc kommer ju ikapp nu. Bara för jag tog väldigt dålig sväng där. I början. Men precis så kommer det gå lite bättre. We will see, helt enkelt. Kommer vi närmare oss här jobbiga svängen här. Man får bromsa lite tidigare nästan. Bara så att man inte kör helt ut. Okej.
Jag menar 6, 7, jag menar. Ja, vi var väl. Jag var inte 6, ja. Jag menar. Jag tror inte jag vet om så det var, men jag tror i alla fall inte att detta är vår plats då. Nu har alla liksom pittat då. Så 7 är platsen vi kommer att nöja oss med egentligen. Vilket så länge vi får poäng så är jag nöjd. Förra racet körde vi ju på Kanada, och det var regn och det gick inte speciellt bra, men i början gick det inte speciellt bra för jag märkte att jag hade fel inställningar på, men sen så hade jag vant mig lite med det och nu är jag ändå tillbaka då, men då syns det mig att jag behövde defenda som fan i slutet. Jag behövde defenda som fan där mot slutet. Så att ja, det gick ju bra egentligen. För er som såg. Det var väldigt intense race. Jag krockade ut flera folk och grejer, men det behöver vi inte prata om. Men ja. Oj då, jag har fel. Nu är ju körskärna sina kappar. 3 laps kvar. Så att förhoppningsvis så kan vi försöka hålla oss på sjunde plats och nöja oss med sjunde plats. För jag är väldigt nöjd med sjunde i alla fall. Catchar vi? För mig ser det ut som att vi inte catchar, men men. Vi får se ifall vi catchar. Jag tror inte att vi catchar, så att jag hoppas bara inte att Charles Leclerc kommer ikapp, för då hade det blivit riktigt, riktigt jävligt jobbigt. Men vi får se. Han är ju ganska långt bak. Och han håller sig på den platsen, så att förhoppningsvis håller han sig där. Nu hoppas jag i alla fall att det kommer gå bättre för oss i framtiden. Att vi håller oss på de här platserna som vi är på nu. För ja, alltså visst, Spanien och förra visst, det var ändå ganska realistiska platser. Men det är inte de roligaste platserna. Så här, kämpa för att vara sist liksom. Inte det roligaste. Men ni får se när det. Ja, vi kommer ju inte i kapp och han kommer inte närmare, så att så det är ju bra. Nu har vi några lapp kvar här. 2 laps kvar. The turbocharger is on its last legs. Let's try to keep mileage on it to a minimum. Ja, eftersom att jag valde Mercedes så märkte jag ju att jag tänkte inte på det då, men jag menar varför jag inte tänkte på det, men den hade sämst durability. Alltså jäkligt dålig durability. Alltså otroligt dålig durability. Så jag tänkte så här. Ja, men det durability gör inte så mycket. Jag tror det var sånt jag tänkte. Alltså, för den hade ju också as mycket bättre. Nej, bättre. As mycket bättre. Performance. Men ja, så nu ända sedan dess har jag. Än så dess har jag satsat på durability av den igen. Så att jag tror jag har, eller i alla fall håller på att skaffa alla braga av den det poäng på durabilityn. Så att den inte sprängs för till, för jag hoppas inte, för nu märker jag nu alltså, jag kommer inte ha delar till slutet av säsongen. Så vi får se ifall, så det är något jag definitivt kommer tänka på till nästa season, för vi kör det. Vilket vi förmodligen gör då. Okej, han börjar komma ikapp nu. Men nu är det 2 lapp kvar. Så nu får jag ta och försöka pusha här.
Han kommer ju verkligen pusha sista varvet här. Om jag får han få DRS också kommer det bli väldigt mycket bättre för han. Men vi får helt enkelt se. Okej, nu ligger jag 1,1. Det var inte bra. Men på rakerna ser det ut som att vi kör från lite. I alla fall. Så att... så vi får försöka hålla det så. I alla fall, ja, nu är vi tillbaka här till 1.5 eller vad det är. Så jag bara in mot den här sista delen här, sektorn, måste jag säga. Som det inte går speciellt bra. Okej. Tog svängarna ganska bra här ändå. Ska jag vilja säga. Kom in på sista varvet i alla fall. Så nu är det game on liksom. Vi får se nu helt enkelt what will happen. Vi har åkt från lite mer nu. Nice. Men så jag har 2 lapp när det är ett fall kvar. Jag brukar överdriva lite med bränsle, men det är bara för att ja, en gång i 2020 så. Jag fick slut på bränslen en gång i slutet, så det var inte jättebra. Men sen, han har kommit ikapp väldigt mycket. Men det är fortfarande på rakarna som vi tar han. Hade kanske för det var annorlunda, men... vi får se det helt. Det är ju ganska bra för oss, han är tillbaka på 1,7 nu. Emot sista sektorn. Den jobbiga sektorn. Försöka ta det fint här. Ja, det är verkligen bara det att jag är väldigt dålig på att bromsa här. Men får hålla ut här mot sista varvet här. Vinnaren är väldigt Bottas. Kommer vi upp här. 7 helt enkelt. Det var väldigt trevlig. Lite poäng egentligen. Som vi fick där i första Bahrain. Men jag skulle säga att där det är raker, där har vi en väldigt bra chans. En rival fick gravel för dig. Så det är väldigt hyggligt där. So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot. A well-earned victory for Mercedes. Okej. Så att Valtteri Bottas vann, Lewis Hamilton kom 2 och Sergio Perez kom 3. Väldigt trevligt. Okej, får vi se här. Standings. 6 poäng till oss. Och det håller vi oss i 8 plats. Och vi håller oss från 6 där. Så det är trevligt. Ja, Valtteri Bottas leder ju väldigt stort. Så det är trevligt. Okej, men det var typ allt för den här videon. Jag får tacka för mig. Hej då.